Meloner, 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 meloner. Kipp på er! Har ni sett så härliga meloner? Nu ska jag visa hur man förhandlar en melon till plockmat. Allt ni behöver är melonen och en kniv. Vi börjar helt enkelt med att dela den i två lika stora delar. Och där så skär jag den på den här leden. Och där. Sen så vänder jag den. Så skär jag den på den här leden. Så. Ni kan ju faktiskt tänka er att ni kan dekorera den så att när ni tar fram den så ser den ut som en sköldpadda. Vänta bara på att huvudet ska komma ut. Och så här kan du alltså förvandla en melon till plockmat. En grej som kan förvandla ditt liv. Du stoppar bara ner fingern här och så tar du upp din bit. Kyld och god. Jag kan slippa hålla på med en sked och gräva ur och skära ur. Kolla alltid efter hikes. De förändrar alltid ett liv till det bättre. Hej då.